Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Vi håller på i Johannes kapitel 7 och kommer fram till vers 25. Och Jesus har nu en diskussion angående det här att han har gjort helat någon på sabbaten, och det tycker ju judarna inte är bra, det tycker ju de är synd. Och de tycker att han ska dödas därför egentligen. Då sa några av dem från Jerusalem: är det inte honom som de vill döda? Och se, han talar frimodigt, de säger ingenting till honom. Har då rådsherrarna verkligen blivit övertygade om att denne är den sanne Kristus? Men vi vet varifrån den här mannen är. Men när Kristus kommer vet ingen varifrån han är. Då ropade Jesus medan han undervisade i templet och sa: ja, ni känner mig och vet varifrån jag är. Och jag har inte kommit av mig själv. Men den som har sänt mig, han är sann. Han som ni inte känner. Så han är väldigt tydligt att tala om: ni känner inte Gud, ni känner inte Fader. Så säger han i vers 29: jag känner honom, för jag är från honom och han har sänt mig. Och då blir de ju fullständigt vansinniga på när han säger så. Vers 30 då. Då försökte de gripa honom, men ingen kom med sin hand vid honom, eftersom hans timme ännu inte var inne. Men många bland folket trodde på honom och de sa: när Kristus kommer ska han göra fler mirakler än denne har gjort. Sådan fick fariserna höra folket mumla om. Och då skickade fariserna över sig prästerna ut tempelvakter för att gripa honom. Men Jesus sa till dem: ännu en kort tid är jag hos er. Sedan går jag till honom som har sänt mig. Ni ska söka efter mig men inte finna mig. Där jag är, dit kan ni inte komma. Då sa judarna till varandra: var tänker denna gå eftersom vi inte ska finna honom? Inte tänker han väl gå till dem som är kringspridda bland grekerna och undervisa grekerna. Alltså gå iväg till judarna som är utanför Judén då. Vers 36. Vad kom det för ett ord som han sa? Så det talade ordet: ni ska söka mig men inte finna mig, och där jag är, dit kan ni inte komma. Tack så mycket.